hejde här är Alicia och Robin på ekolivin.se och vi vill önska er en riktigt god jul och gott nytt år. Yes, och vi har startat en julkampanj, 10% rabatt på Tetox. Det här är en tungt och flaska, jag fungerar både varmt och kallt. Knäppt under fans. God jul och gott nytt år. Hejdå! Hejdå!